hörni, här i våras så var de med i svenska Mellon och slog ner som en bomb, kan man gott säga. Inte bara knep de tredjeplatsen, utan de knep också hela svenska folkets hjärtan. Och inte bara hela svenska folket, hela världens hjärtan. För första gången här på Liseberg. Smash into pieces! Save the sorry. First and right now, what are we? So turn it up. Keep falling down.